Med ett enormt utbud och favoritserien ett knapptryck bort har streamingtjänsterna förändrat vårt tv-tittande i grunden. Nu styr vi verkligen vad, hur och när vi vill titta på tv. Kanske sträckkollar vi en ny hyllad serie på helgen eller kopplar av med ett avsnitt strax innan vi ska sova. Men den som försöker att göra samma sak på utlandsresan stöter ofta på problem. Många svenska playkanaler och svenska streamingtjänster är nämligen begränsade för tittare som ansluter från utlandet, speciellt om man befinner sig utanför EU:s gränser. Verkar det märkligt? Du betalar ju trots allt för dina tjänster oavsett om du är hemma eller på semester. Det finns såklart en förklaring. De som driver strömningstjänsterna, till exempel SVT, HBO och Netflix, behöver teckna avtal med rättighetsinnehavarna för de program, filmer och serier som de vill visa. När de tecknar avtalen finns det bland annat begränsningar kring hur länge och för vilken publik som de får visa det aktuella innehållet. Samma serie kan avtalas till SVT i Sverige samtidigt som den också strömmas av en annan tjänst i landet som du utlandssemestrar i. Som EU-medborgare har du numera stöd i en EU-förordning om portabilitet från 2018. Den innebär bland annat att den som betalar för innehållstjänster online i sitt hemland också ska ha tillgång till dem när de reser i ett annat EU-land. EU-förordningen rör alltså innehåll som du betalar för. SVTs finansiering via public service-avgiften räknas inte som en betaltjänst enligt EU-förordningen och därför gäller inte de här reglerna för SVT Play. Vilket material du kan eller inte kan se på SVT Play utomlands styrs istället av hur SVTs rättighetsavtal ser ut för respektive program, film eller serie. Att geografiskt begränsa innehåll till ett visst lands användare kallas geoblockering. För att inte bryta mot sina avtal behöver streamingtjänsterna se till att du som tittar befinner dig i rätt land. Det gör de via din IP-adress, det vill säga din identitet på internet som din dator eller din router har blivit tilldelad av internetoperatören. Din IP-adress avslöjar inte exakt var du befinner dig, men den berättar ungefär varifrån och från vilket land du ansluter till streamingtjänsterna. Om du ansluter från en svensk IP-adress till en svensk strömningstjänst så är det fritt fram. Men om IP-adressen hör hemma i till exempel USA får du troligtvis nobben. Men går det inte att komma runt den här geoblockeringen då? Jo, faktiskt. Med hjälp av en så kallad VPN kan du få en streamingtjänst att tro att du befinner dig i Sverige fast du egentligen ligger på en hotellsäng i USA. När du startar VPN-appen på din dator eller mobil tunnlas all trafik från den via VPN-tjänstens svenska servrar. För streamingtjänsten ser det alltså ut som att det är VPN-servrarna som vill streama film och streamingtjänsten kan inte se att videoströmmen skickas vidare till ditt hotellrum i USA. Men är det verkligen okej att så att säga låtsas att man befinner sig i ett annat land än man faktiskt gör? Ja, i Sverige, resten av EU och i de flesta andra länder är VPN-tekniken helt laglig. En VPN är trots allt något som både höjer integriteten och stärker säkerheten. Men Play-kanalerna och streamingtjänsternas användarvillkor kan samtidigt säga att de inte tillåter anslutning via VPN och de kan även blockera kända VPN-servers IP-adresser. I flera totalitära stater blockerar också regimen VPN-anslutningar för att begränsa invånarnas möjligheter att ta del av utländska webbtjänster.